Då är så välkommen till Dalen TV där vi ska kolla på Scandic Cup, herrar division 2 och division 3, grupp B. En grupp som innehåller fyra lag, totalt är det 16 lag i klassen. Så det är två av de här lagen som ska gå till kvartfinal. Och det är Argentum från Arjeplog, det är Härnösand, det är IBK Umeå Norr och det är Klockarberget från Sundsvall. Vad säger du om gruppen som helhet? Kan väl börja lite med Argentum. Anders Nordins klubb, kul att de kommer ner och ska vara med och spela. Det är väl första gången tror jag som är med i Umeå Scandic Cup, så att, det blir kul att se. Som jag förstår på när jag pratar med Anders så är det bra fart på dem och ja, det ska bli kul att se dem. Jag tror att Magnus Ramberg är en spelare som har varit här nere också. Jag vet inte om han spelade i fjol lite grann. De vann kanske finns med fortfarande också. En otroligt duktig spelare. Som spelade i Argentum, ett lag som är svårt att möta på deras hemmabana. Sen är det svårt, jag kan inte säga att jag har någon koll på dem så, utan det ska bli spännande att se dem och kul att de kommer ner. Härnösand, också ett nytt lag i cupen. Ja, exakt, kul att de också kommer hit och kul att cupen är här 2-3-klassen växer så mycket, går från 8 till 16 lag. Det ska bli kul att se Härnösand. Det tredje laget utifrån Klockarberget. Var här i fjol, han var här ett eller två år, tror jag. Ja, jag är lite osäker, men de har gjort bra ifrån sig och det är väl ändå ett av de två lagen som jag tror kommer gå vidare från den här gruppen. Och de är en seriös förening, både herrarna och damerna, och ja, de vill mycket. Fjärde laget, ett lag som känns som favorit i gruppen, det är IBK Umeå Norr. Ja. Alltså det är lurigt att säga det som, att de som favoriter, det är väl helt beroende på vilket humör de här lirarna är på och vilket lag de kan ställa upp med varje match och så. Det är väl lite osäkert hur de får ihop truppen än så länge. De har ju Ulf Labbe Brännström och med flera, Fredrik Westling och så vidare. Många duktiga spelare, men kommer de att spela? Är de med i alla matcher? Hur ser det ut? Har de hunnit komma igång i den här tiden på säsongen och så? Och till exempel kommer Peder Bodén att spela med dem. Spelar han med ett sånt lag så har han ju någon klass laget. Så att det är ett lag som är intressant för publiken att följa, att ha koll på lite grann. För det finns många otroligt duktiga spelare som har spelat högt upp i seriesystemet. Absolut, väldigt många. Så att det är kul att de är med. Och jag tror också det är väl de eller Klockarberget som bör ta hem den där gruppen. Och som sagt, gå in på scandiccup.com, där finns det spelschemat, där kan du lägga upp nyheter kring ditt lag. Och du kan även läsa nyheter som folk lägger upp kring lagen. Och du gör det enklast i din mobil. Som sagt, scandiccup.com.